Vi tycker bäst om när första utslaget ligger högt, så att vi inleder ronden med ett pampigt slag ut. Och utslaget på Sveriges bästa första hål ligger på Gärsö klack med en vy över hela Hälsingland. Och andra slaget passerar Dalälven diagonalt. Och grinen på detta par fem hål bevakas av Filsatrusket, träskområdet och fågelreservatet öster om Uppsala. Ingen golfbana kan vara mer spännande än Sverige. Ibland regnar det. Då flyttar vi inomhus till Åtvidaberg. I den händelse att det skulle börja regna så måste vi ha någonting att läsa. Och det viktigaste vi kan läsa i golf, det är reglerna. De är inte särskilt lustigt skrivna. Och det egendomliga är att det finns ett fall som inte står omnämnt. Vi ska snart be oss till Nordvik, en bana i Holland. Den ligger vid havet. Oerhört snabba griner. Någon har sagt att om man förser bollen med saliv, spottar på den, så rullar den långsammare. Får man göra det enligt reglerna eller inte? I slutet av programmet så ska vi återkomma till det. Den är inte så lustig. En bok som man måste ha om man ska spela golf, det är Gamesmanship. Den ser ut så här. Skriven av Steven Porter. Och i den kan man lära sig hur man vinner i spel utan att egentligen fuska. Jag kan rekommendera den varmt. En bok om Bhutan, den har inte med det här att göra ett dugg. Men eftersom vi pratar om regn, där regnar det nämligen 22 meter om året. Och här ligger också en räkning från en rörmokare som jag inte har betalt, men det ska jag göra. En av de vackraste golfböcker som är gjorda är Classic Golf Links. De klassiska banorna utmed havet, skriven av Donald Steele. Och han har varit i Storbritannien och Irland. Och det är så underbara bilder av de här sanddynerna, av alla dessa fantastiska strandgräsområden, törnbuskar, allt du kan tänka dig, och så hela tiden närheten till havet runt alla kusterna. Och det är välskrivet, det är insiktsfullt. Han har spelat dem alla, för han var själv duktig och har också spelat för England. En bok som jag är väldigt stolt över, det är Horace Hutchinsons bok i serien Badminton Library, som heter kort och gott Golf, skriven 1897. Ingenting kan egentligen förbättras vad man skriver idag om golf från 1897. Och den här boken fick jag av en man som heter Lori Ochterloni. Han vann USA Open 1902. Han var klubbmakare i St. Andrews. Han var hedersprofessional på The Royal and Ancient Golf Club i St. Andrews. Och vi blev av någon anledning vänner. Han skrev mig ett mycket vänligt brev och han skickade mig boken. Och kan ni tänka er, när jag bläddrar i boken så står det ett litet märke där det står tillhör biblioteket i St. Andrews. Det är en dyrbit. Longhurst naturligtvis, Henry Longhurst, Bernard Darwin, de stora författarna, Herbert Warren Wind, amerikanen, P.G. Woodhouse, ja det måste vi också ha naturligtvis, för utan honom kan vi ju inte spela. Men den här boken är ännu värd. Den heter Golfomat, den allomfattande nyttningen. Jag måste vara lite försiktig i reklamen, för jag har själv deltagit med en introduktion om golfens historia. Men det kan ni hoppa över. Den här boken är ett kärleksarbete. Svante Fischerström är medlem i Drottningholm. Han är fotograf. Han har bara tagit bilder på andras villkor. Andra har använt hans bilder precis som de vill. Han har inte fått göra sin egen sak. Och han har drömt om att göra en bok om mat som han har fotograferat mycket. Och om golf som han älskar. Och det har han gjort tillsammans med Lars Pluto Johannesson, som förestår trädgårdshotellet i Åtvidaberg där vi befinner oss.
Och Pluto är dessutom kock. Och en annan matglad golfare som heter Carl Häggblom, han är copywriter. Han har skrivit texterna till de här bilderna. Och sammansättningen av bilder och text är så uppkäftig, respektlös och humoristisk att man blir glad varenda gång man tittar i den. Och dessutom så genomsyras hela det här verket. Titta här på vilken hummer. Så hela verket genomsyras av vänskap. Det är den trevligaste bok, tror jag, som jag har sett om mat och golf. Och nu tycker jag att vi ska ge oss in till Pluto. Innan. Han har givit en eloge till en av sina vänner som heter Leif Mannerström, också en kock. Och där har de lyckats placera en stor biff på huven av en Aston Martin, kan ni tänka er. Men nu, alltså, till Pluto. Vi har en god vän som heter Carl Reinhold Ulf. Han är redan mager. Men under sommarmånaderna, då han många gånger är gräsänkling, så är han på väg att helt försvinna. För han kan inte ens koka ett ägg. Så jag tänkte be dig, Pluto, om du kunde visa en rätt som på något sätt kunde hjälpa honom och en del andra gräsänklingar innan de helt försvinner, därför att mathållningen säkert inte är den bästa. Någonting som är enkelt, som inte kräver en överdriven intelligens och som inte heller är för dyrt. Mycket gärna. Och det var ju synd att du sa det här med att koka ägg, men det är ju möjligt att gräsänklingarna då kan be hustrun eller någon annan person koka några ägg åt dem som de har liggande i kylen, för då löser vi det här med detsamma. Och den här smörgåsen, eller bornäsmackan som vi kallar den för, den bygger på de klassiska svenska sommaringredienserna. Matjessill, hackad lök, surgrädde. Och så har jag då plussat på med lite majonnäs, lite ljus fransk senap, hackat ägg och lite dill. Och på så sätt fått det här lite mer substantiellt. Och det är hur enkelt som helst. Det är bara att ta matjessillen, skära upp den i lämpliga fyrkanter, och man får naturligtvis anpassa fyrkanterna efter fingerfärdigheten. Ja, efter kanske pekfingret. Efter det. En tidigare bornäsmacka. Och sedan är det inte märkvärdigare än att man blandar ihop de här ingredienserna, och om man tycker att sillen är för lite salt så plussar man på lite salt, men oftast brukar det vara så med matjessill att den är tillräckligt salt innan. Fördelen är att man kan göra en stor sats, så Carl Reinhold kan ha det här i kylskåpet i några dagar och plocka fram vid behov. Kan det djupfrysas? Nej, det är inte bra. Majonnäs och sånt far illa i frysen. Dessutom så är det ju så att mycket av fräschören går förlorad i det mesta i djupfryser. Matjessill är inte svensk. Nej, konstigt nog inte, även om många, många tror det. Utan matjes betyder ju, så vitt jag erinrar mig, jungfru på holländska. Och har väl fått ersätta den spikesill som vi gärna och med förkärlek åt på vårarna tillsammans med vår färska potatis. Nu är den spikesillen, den stora feta islandssillen, ju inte längre kvar i våra vatten. Den är väl utfiskad. Och då har den här holländska varianten fått komma istället. Hoppas att Carl Reinhold ser det här. Att det här är, det är faktiskt inte svårare än så här. Ja, jag tror inte att han klarar av det, men du tror att det här är för svårt redan det här? Ja, han eventuellt så kan han skiva ost. Jaha. Ja, det är ju. Men man kan ju, som sagt, om han inte är smör, alltså. Ja, har rätt. Ja, eller lättmargarin, som det ju egentligen borde vara, fast jag vägrar att befatta mig med lättmargarin. Jag tycker att det är bättre att använda sig av smör, och möjligen då äta mindre än att övergå till några substitut som med största sannolikhet innehåller plastkulor. Så. Vi får väl någon på oss. Vi flyttar den ut. Så. Så kan vi också se. Vi kan lägga upp den här lite elegant på tallrik.
Carl Reinhold, varsågod.